Hallå, hallå! Nu är familjen Ismarker äntligen i liften. Första dagen den här säsongen. Här har vi klanen. Hur gammal har du hunnit bli nu då? 3. 6 år. Och... 44 har jag hunnit bli. Ja. Ja, och det är soligt, kallt, ganska lite snö. Vi är klart av första åket. Vad tyckte du, Cleo? Hur gick det? Nice. Va? Nice. Vad tyckte du om backen? Bra, skönt. Lite snö. Ja, men det var ju inga kala fläckar. Nej, det var ju verkligen inte. Nej. Och du har skaffat nya brillor. Mm. Dope. Ny jacka. Snyggt. Så här ser Annika ut nu. Hej grabbar, vad tyckte ni om första åket? Bra, förutom att jag tappade skidan. Just ja, Bosse har tappat en skida i liften. Direkt när vi på. När vi kör på det. Första åket. Vad tyckte du om första åket, Olle? Det var okej, men det var långtråkigt för jag behövde vänta mycket. Okej. Okay. Då får vi alltså se om det är någon som har med sig Bosses skida upp här bakom. Jaha, älskling. Hela familjen åker skidor nu. Ja. Har vi inte uppnått ett delmål i livet då? Jo, det har vi. Du har kämpat som skidlärare. Bra jobbat, älskling! Björn Lönning i backen. Det är här hela dagen. Ankan. Chickan. Tja. Du var läget inte... då? Ja, men det är fantastiskt. Kan det vara bättre? De här är de senaste. De mörklar. Det är sol och ljusnare. De finns nere på Karins sportbod. Det är mycket fina glasögon. Man ser i mörker. Man ser i dagsljus. Man ser i solsken. I Lofsdalens skidanläggning. Där ser man allt. Karins sportbord. Tack. Hej igen, nu är vi i liften, Olle och jag. Och vi har hittat en annan trevlig familj. Familjen Halv Lönning. Hej! Sara, Sally, Sigurd. Hej. Sally, åker du skidor? Varför du skidor, gumman? Går det bra då? Ja. Och nu ringer en annan lönningare. Hej, Milkot! Ja.
Olle, vill du säga något mer? Stäng av. Stäng av. Okay.